Christmas. Merry Christmas. Wow, kain bra dag. Merry Christmas. Idag ska bara prata svenska. Mena. Min svenska. Merry Christmas. Okej, så 11. Nu jag börjar med svärmors barn. Här är till Tori. God jul, Tori! Här är från oss, Jonas, Marivet och svärmor. Och det här till William. God jul, William! Och det här till Tilma. God jul, Tilma! Det här till... Oj, Lian! Hej, Lian! Merry Christmas och god jul på svenska! Åh, till Lili! Hej, Lili! God jul! From Helvark. Oh, Philip. Good job, Philip. From me, Jonas, ok Mona, ok Svermor. Happy Maya. Good job, Maya. So good job, Alihopa, ok Hopas, Nifor, Inbra, Yol. Posokram. Hey, dude.